Tack så mycket Pernilla. Och från Kulturskolan och Gällivare Rotary Club så vill ni självklart tacka så mycket för att ni har kommit hit ikväll och gjort kanske världen lite bättre. Vilka fantastiska ungdomar vi har som har framträtt här på scenen i alla dess former. Jag tycker vi ska ge dem alla, även om inte alla står en riktigt stor applåd för en jätteunderbar kväll. Och man ska få här Jonna också. Jättetack för att ni kom och vi kommer ju givetvis att ses snart igen. Det händer mycket saker här under våren som ni vet. Så det är bara att hänga på i Kulturskolan här i farten. Varsågoda kören igen! Nu är vi här!